Då så ska vi tillbaka till Macéus, Myllymäki och Dolk på Gunnebo slott alltså. Vi pratar om köksträdgården, vi pratar precis om de vackra parkerna och miljön här. Nu är det köksträdgården som är fokus och det är sej och sav på menyn med Tommy Myllymäki och Jens Dolk i Mitt kök Sverige-resan. Mitt kök är ju på Gunnebo slott och Patrik Severin, köksmästare. Det är inte bara miljön utan det är maten. Ni försöker få det här att hänga ihop på ett bra sätt här. Ja, vi vill ju prägla platsen genom maten så vi tittar ju ut genom köksfönstret och se vad vi har för dagen att laga på. Så att, det gör vi i alla årstiderna, alla 7 årstider. Är vi, Tommy, jag tänker just, är vi dåliga svenskar överlag att följa årstiderna och äta det som naturen bjuder på? Att vi istället köper in från andra delar av världen och för nu ska vi prompt ha den här typen av grönsaker? Eller? Så är det absolut. Alltså på 90-talet blev det väldigt populärt att man skulle ha allting hela tiden. Och då glömde man bort hur säsongerna fungerar och vad som är i säsongen just nu. Nu har det kommit tillbaka de sista åren och det är framförallt kockarna som har börjat använda det där på restaurang. Mm. Att man följer säsongerna, det är då råvaran också är som bäst och som billigast. Mm. Så det är både ekonomiskt och smakmässigt det bästa. Och ekologiskt är ett stort tema för dig också. Absolut. Och hela anläggningen är ju en kravcertifierad, både trädgårdar och vår restaurangverksamhet. Men då undrar man ju, vi pratade tidigare om slottet här, det är från slutet av 1700-talet när det här köpman John Hall gjorde hela det här sommarhuset som då numera är slott. Är det, såg det ut precis så här då, när det stod färdigt? Alltså, platsen som sådan såg ju ut sån och så har man ju då försökt att, man tittar ju på ritningar och sånt, vad som fanns då, för det finns ju dokumenterat vad man odlade då. Mm. Så att det tar man, men sen har man ju, provar man ju även, för att vi måste ju skapa historia också, så att det tittar vi på. Men man tittar också på gamla sorter som vi jobbar med och det är ju det som blir roligt för oss kockar. Mm. För det, som sagt, man har ju tagit bort dem där för de är inte rationella. Men nu får vi som gråärt och såna här roliga grejer att jobba med. Jens brukar ju alltid gilla drycken. Ni har ingenting som ni odlar? Det går inte att ha vinranker här till exempel? Eller att man... Det var en bra fråga. Det går säkert. Man hade ju alltså ett orangeri här på 1700-talet. Mm. Och sen vet jag inte om man hade vinranker just där, men man hade ju citrusfrukter och sånt där. Så att, och det ska ni ju bygga upp. Det ligger som en liten ruin här nere lite längre. Men... Så det är ett av våra projekt, nästkommande uppbyggnadsprojekt. Vad tror du om det, Jens? Det låter fantastiskt. Alltså, jag uppmanar till mer och mer svensk dryckesproduktion. Det finns mycket saker vi kan göra på. Det behöver inte vara vindruvor, det kan lika väl vara frukt, bär och sådana saker. Eller sav. Dock kommer ju den här uppifrån Östersundstrakten, från Frösön. Mm. Peter som forskade i gamla arkiv och hittade ett liten lapp som det stod på björkchampagne och blev nyfiken. Mm. I 20 år mer eller mindre så har han hållit på att testa och experimenterat. Han sa att de första upplevelserna var nära döden. Upplevelser. Men nu har han fått fram någonting som görs precis som en champagne fast på saven ifrån björk. Man får ut 20 liter ur varje björk varje dygn. Och det är en lång process då för att få till det. Men det är en härlig dryck, väldigt spännande. Det är lite som pistageglass brukar jag säga. En del älskar, en del hatar. Men det är gott alltid till rökt mat. Så därför ska det är rökt, Tommy. Mm. Det är plankan där. Har vi plankan? Det här är ett bra sätt. Nu har vi köpt en specialplanka som man kan ha till grillen. Men det går att åka till brädgården också och bara köpa en furuplanka. Dock inte tryckimpregnerad. Det blir inget bra. Uteplatsen. Men det där är cederträ också. Så det här är cederträ. Ger en annan smak. Rakt på bara så. Bam. Locket på. Och så blir det som en ugnseffekt samtidigt som det är rökt underifrån eftersom plankan börjar ryka. Ja. Men det viktiga är att den ska vara blötlagd innan. Ja, okej. Okay. Spännande. Jag måste fråga dig, Patrik. Vi pratade just med trädgårdsmästaren här. Det är tungt arbete här i år, för sommaren har inte riktigt bjudit på det som ni hade hoppats på. Man får arbeta rätt mycket här i trädgården. Och det är ju det som blir utmaningen för oss också. I och med att vi har ju öppet hela året. Det är 4 dagar som vi har stängt. Mm. Så att även på vintern så ska vi ju producera. Och då blir det ju historiska perspektivet också med på det. Så alltså vi tar ut, så det är mycket torkad frukt, rotfrukter och sånt. Mm. Inläggningar. Ja, precis. Torkar, syltar, saftar. Men är det ett svårt uppdrag? För du har ju varit här i några år nu, va? Ja, två och ett halvt år. Är det enkelt för att du har allting utanför här? Det är ju en fantastisk plats verkligen här. Eller är det en... utmaning. Det är klart att när man kommer hit och tänker att man ska laga mat efter säsong så vi är ju så vana som kockar. Man satt ju hemma på kammaren, man skrev vad man skulle ha, men får man ju tänka tvärtom. Liksom. Det är ju bara att titta ut genom fönstret, vad finns det för någonting? Mm. Vad ska vi göra för något? Mm. Och vi plockar ju även in från landskapet. Vi använder också björk och sånt när den kommer på våren. Då. Ni har kor här borta, vet jag. Ja, och lamm har vi också. Ja. Som vi också får ta del av då när de har jobbat klart, för de håller ju vårt landskap öppet också. Och sen är det teater här på Gunnebo hela sommaren. Det är 11:e året som man anordnar teater och i år är det Lady Killer. Så Tommy, du bjuder på det här till Claes Malmberg och Ulla Skog lite senare. Ja, absolut.
absolut. Det blir grönsaker i smör och det tycker jag är en absolut favorit. Bara låta dem koka kort med spad, i med lite lök och sen så nu så håller jag på att jobba in smöret så här sakta så får de ligga och puttra här. Oh, får man som en emulsion och det är bästa buljongen. Det låter smörigt. Vad bra, men då är vi tillbaka härifrån om en timme ungefär med teatergäster och god mat. Säg oss av i mitt kök, Sverigeresan.